Tja, jag har varit med och tagit sand som jag sa och lite sten också till nu. Nu ska jag bara upp igen till mitt lilla hus. Nästa avsnitt hade jag tänkt att mina hela tiden, typ, ja. Och det är fredag idag, det är inte riktigt kväll. Men ja, så jag gör kanske 2 videos idag. Vi får se. Hur mycket är det ut? Och jag hatar sådana här typ slutspelare. Så jag slår så ut. Skoj. Så tar jag inte slut. Jag fläckar den där så länge. Sådär. Därför var min lilla arbetsvagn. Jag har mycket trä så jag använder lite av mitt trä. Inte allt, men så jag har 15 år. Så det får räcka. Okej, vad ska vi ha för glas? Tjockt eller smalt? Just det, smalt kan man inte ha där. Det blir fult. Nej, vi tar tjockt. Det tar längre tid, men ja. Det är vi. Ska vi börja på morgonen nu kanske? Jag vill göra en is. För det är ju bara i berg man kan hitta såna här små räkter. Så vi gör det här. Det är bra. Ja, nu kan vi ta slut på en sån här. Det är ett perfekt läge. Bra. Ett block till. Så behöver den bara. Såklart kommer man ut där. Perfekt. Där kanske man ska sätta glas där. Något coolt. Slösa av glaset. Det räcker nog kanske ändå. Vi behöver ändå bara 2. Resten tar vi här. Ja, nu börjar det komma sten. Det är bra. Nu är det mest för att hitta kol och iron. Iron vill jag ha. Det gör vi här. Så, nu släpper vi igen. Och där. Det är dyrt. Det ser normalt ut. Då får vi fortsätta ut.
där kommer vi i alla fall ner dit, ja. Och vänta. Men det här såg lite underligt ut. Coolt. Vi fokusar. Min pickaxe tar slut. Så jag slutar jag vid. Så allt så ganska snart. Ja, där var ju. Det är nog en bra början på mine. Ja, men jag avslutar videon där då. Vi ses i nästa avsnitt. Tja.